som heter kamma+tv.com och det pratas på flera olika språk och handlar om olika kulturer och samhällsfrågor. Det entreprenörsförening består av många unga drivna människor från flera olika kulturer och flera olika språk talas i gruppen. Så följ nu deras hemsida och deras mycket spännande arbete. Hemsidan är alltså kamma+tv.com.